Det är nämligen blivit dags att tala om årets, i alla fall höstens, mest uppmärksammade bokutgivning. I 28 länder samtidigt kommer femte boken i Millennium-serien ut. Mannen som sökte sin skugga. Och denna bok och den senaste delen har inte skrivit av Stig Larsson utan utav David Lagercrantz. Hjärtligt som är här. Ja, tack. Ja. Tja. Och jag måste säga att jag får en ögonblicklig reminiscens. För sist jag satt här så satt jag i chock. Och Steffo, den jäveln, hittade ett syftningsfel i första meningen. Ja, det gjorde jag. Va? Jag blev helt traumatiserad. Förlåt. Jag bara, vad fan? Och sen sa jag, jag tror att jag sa det var avsiktligt. Ja, det hade jag också. Jag minns det, jag kommer aldrig glömma det. Jag hade inte sett det förut. Och jag ser det i direktsändningen. Frågan är, ändrades det till känner, fan, i hela boken fel. Jag kan inte grammatik, du vet. Jag bara bläddrar i det så här. Jag ska aldrig mer påpeka syftet. Nej, men det var ju bra. Men jag bara minns det nu när jag kom tillbaka. Varje stort konstverk måste ha lite smolk. Absolut. Mm. Det perfekta är obehagligt på många sätt, kan man ju säga. Korrekt. Har det varit roligare att skriva den här andra boken med tanke på att du kanske får vara lite mer David och lite mindre Stig? Det har varit så vansinnigt mycket roligare. Jag var ju livrädd sist, fullständigt skräckslagen. Och det gjorde mig möjligtvis till en bättre författare för att jag var så jävla illa tvungen. Men nu bar sig upp lite av att det hade gått så bra. Så jag vågade ju. Ja. Och så jag hade ju ett kvantitet. Titta på vad han skrev. Han är ju lysande, Stig Larsson. Ja. Men det var ju så tjocka böcker. Jag har inte det flowet. Man ska ju stryka. Och man måste stryka mer nu framförallt. Du vet, folk håller på med datorn. Så nu vågade jag tajta. Och jag vågade bli lite mer crazy på en gång. Så att det var jävla mycket roligare. Ja, jag fick boken igår. Och jag hann bara läsa så mycket som min cigarr räckte. Vilket var 100 sidor. Jävlar vad du röker långsamt. Nej, men jag har en stor cigarr. Du får upprepa det där. Vad sa du att det var? Jädrigt bra. Svinbra, sa du. Ta inte ner det nu. Ta inte ner det då. Om man samlar ihop de tidiga recensionerna som har kommit nu så verkar ju folk vara väldigt glada. Nej, men för mig är det liksom, sist satt jag ju här, det blåste ju och jag har all respekt för det och det fanns allting. Och det kom skjutjärn helt enkelt och intervjuade mig. Mm. Och nu får jag såna här seniora kulturredaktörer. Vi diskuterar litteratur och läget i Sverige och så. Så det, det är en helt annan stämning. Minnen har vänt på ett helt annat sätt. Det var en tröskel att ta sig över. Ja, visst. Och nu surfar du där i kritstreck. Snygg kostym för det. Tack. Ja. Jag vet inte om jag riktigt ska ställa lite skrynklig. Ja, jag vet. Men innebär syftningsfel har jag hittat precis. Det är som en stormvind här. Förlåt, jag ska lugna mig. Ja, det är Steffos fel för mest förstås. Jag ska också lugna mig lite. Nej, men jag tänker att jag har upplevt dig som en ganska sträng person mot dig själv. Men innebär framgångarna med det här att du står friare från andra styckande? Ja, men det försöker man väl möjligtvis göra. Men sträng mot sig själv tror jag är en jäkla dygd. Det höll ju på att knäcka mig där, att jag inte var bra nog. Jag kunde inte skriva, jag dög inte. Men nu ser jag det som en metod. Mm. Att det är helt enkelt hela tiden så tänker du. Så den du kan inte, det kan bli bättre. Och det här kanske hade sina brister, men nästa gång. Och det är ju drömmen liksom. Så strängheten är bara för att tjäna konsten? Det har ingenting att göra med andras... Nej, men det är klart att jag är ängslig. Men det händer ju någonting. Att vara utsatta för de här stormarna jag gjort, den gör den ju lite faktiskt tuffare. Och det trevliga med det här worldwide-släppet är att du vet, det är inte så stort om någon blir arg på Aftonbladet eller TV4. Mm. Då säger jag bara, ja men I'm big in Japan, säger jag. Som artist. Vad fan jag menar. Men då kan jag säga, du vet, det är mycket enklare. Det blir mindre i Sverige om någon hoppar. Hela världen finns där. Är det fortfarande helt sjukt att vara big in Japan? Nej, det var ett skämt nu som jag försökte göra. Nej, men det, ändå. Ja. Du har ju berättat om din självbild. Ja. Och nu plötsligt är du David Lagercrantz. Ja. Miljontals böcker sålda, 26 länder. Den förra var ju över 40 länder och så här. Det är jättekonstigt. Ibland så normaliseras vansinnigt. Det är samma som ni sitter här. Det är vana vi alla ser er, alla känner igen er. Men plötsligt ibland så sitter du där. Vad fan är det som pågår? Är det här jag? Någonstans är ju jag den lilla osäkra tonåringen. Mm. Och sen plötsligt så... vad jag tänker på faktiskt, nu pratar jag för mycket, det gör jag ju alltid. Det är att det finns en fara med att få så mycket strålkastare. För du blir så jävla självupptagen. Så
Att det gäller ju att intressera sig för att bli galen. Så jag försöker nu fråga, hur mår ni? Mm. Det är viktigt för min överlevnad. Hur mår ni? Jag vill, ni svarar på det. Ja, tittarna skiter ju det. Ja, de skiter i det. Ja, ja. Men de jag blir trött det, på mig själv. Jag blir trött på mig själv. Ja, du sa att det här var den 200:e intervjun du gör. Ja. Blir det så att du plötsligt börjar titta på en annan person som du håller på att tala om? Nej, men för mig, det är därför jag håller på nu och liksom säger massa idiot-tier. Snart kommer jag säga något helt vansinnigt. För att när jag är en papegoja så står jag inte ut. Nej. Alltså om jag sitter i intervjuer 8 timmar om dagen och jag svarar på samma sak. Så jag måste på något sätt ta emot frågan och tänka den ett steg vidare. Eller tänka på något nytt eller byta tråd. Och nu hoppas jag då kunna inte bara prata med mig själv utan tala. Nu ska jag ju engagera mig i journalistik. Liksom världen håller ju på att gå åt helvete. Du vet, med antidemokratiska krafter. Att man kan liksom också använda det till att säga någonting allvarligt. Ja, gör du det också i boken? Vad händer med Lisbeth? Liksom, vilken berättelse? Hur har er relation utvecklats under den? Ja, men hon har ju, det är ju Stig Larsson var geniet som skapade henne, men hon har ju vuxit in i mig, i min kropp. Liksom, så att det såg jag som en av mina uppgifter, att liksom fördjupa mytologin kring den. Det var ju liksom så det började. Jag måste ju ta reda på någon tung förklaring som gjorde att hon har en draktatuering på ryggen. Det var ju det som gick. Men samtidigt finns ju, hon är ju liksom hon är ju älskad för att hon är en feministisk ikon. Och hon är en ny typ av kvinna som inte hela tiden behöver göra sig till. Hon behöver ingen man och behöver ingen. Så att det är ju väldigt viktigt, det är patos. Det finns ju en kvinna som är utsatt för hederrelaterat våld till exempel. Jag sitter i styrelsen i PEN. Vi har bangladeshiska bloggare som kan mördas med machetes för att de likar en artikel om sekularism liksom på Facebook. Så att allt sånt finnas. Och sen så, ja. Och därför är det... Jag minns ju ditt sommarprat. Ja. Och jag minns vad din pappa sa till dig då, att du gör ingenting på allvar. Ja. När du säger då att nu ska man måste göra något på allvar mot världen. Hoppas att inte, för att det här är ju på allvar. Ja. Du har ju skrivit den här på allvar. Och ja, så inåt helvete. Ja. Men samtidigt så tror jag ju, om man verkligen ska vara allvarlig så måste man ständigt tvivla på att jag är allvarlig. Det är ju samma sak. Om man ska vara god så måste man ständigt tvivla på att man är god. Den som tror sig vara allvarlig, god, är det inte. Själva tanken är att du hela tiden tvivlar på ditt allvar. Har jag bara ett djupt? Och det försöker jag hela tiden förstå. Mm. Analysera även din analys. Gå vidare. Bra grundregel. Men jag tycker att det är så härligt med ändå den här Lisbeths stora framgångar. Jag såg att du beskrev det också som att hon just är en person som står fri från att hon är helt oberoende av andra människors godkännande. Och det där är ju å andra sidan i vårt samhälle idag någon slags sjuka att vi hela tiden ska ha likes. Ja, men vi ska ha likes och vi ska finnas. Ja. Ja, och att det är ju någon slags... Att det är nirvana någonstans och nå den punkten. Ja, det är ju liksom den stora friheten. Jag tror att det är det hon tilltalar. För att det är ju vad liksom alla tjejer växer upp med. Att nu måste de göra sig till. Ser jag bra ut? Så har jag något dumt? Och sen plötsligt har en gestalt som struntar i det. Som har sitt eget patos. Som är stark i sitt utanförskap. Som är stark som outsider. Det är ju en del av det som har gjort henne så en ikonisk karaktär. Stig Larsson befriade henne från alla de här klassiska liksom, kvinnliga attributen. Hon blev någonting nytt och som förändrade crime fiction. Det finns ju liksom Lisbeth-kloner liksom överallt nu. Ska du ut i världen nu och bli intervjuad också? Jag ska ut i 2 månader då totalt och sitta då och göra intervjuer hela dagarna, boksigneringar och sen framträdande. Så det gäller ju att hitta en strategi. Det finns ju en risk att du fläcker ut hela ditt privatliv här nu också. Ja, men jag håller på att intimisera mig själv så att jag får hela tiden backa eftersom jag vill vara artig när de svarar på frågan. Jag menar, folk ställer sådana här frågor. Vad gör du när ingen ser? Jag menar, vad fan svarar man på sånt? Ja. Men har du skrivit här. Tänk på fakturan i handflottan så du kan kolla på det ibland. Faktura? Vad menar du med det? Nej, men att det är värt, det rinner in kulor att du sitter där och babblar i 26 länder. Nej, men det är pengar tycker jag att jag har nog. Det har faktiskt på riktigt inte varit en drivkraft. Det är ju en liten klassak också, man har det här nätverket. Men däremot så vill man ju sin bok väl. Man vill ju sin bok och man tycker nu att man är i alla fall slitit så gott man har kunnat så vill jag att den ska ut. Och sen har man ju massa plikter mot förlagen som satsar massor. Mm. Hur förhåller sig familjen till den här David Lagercrantz, den internationella författaren? Ja, det är ju beroende på hur David Lagercrantz mår. Ibland är han ju helt hopplöst nevrotisk och då har ju familjen vissa problem. Men jag tycker att de är jävla bra. Jag har en förbannat... Du har bra tålamod. Ja, jag har ett fin familj, måste jag säga. Faktiskt.
På riktigt. Jag håller med. Ja, precis. Det verkar ju finnas fortsättning också. Ja, jag skriver ju en tredje bok. Och det är för att hålla mig, dels för att jag ska göra det, men det är för att hålla mig frisk helt enkelt. För jag kan inte hålla på bara och självbespegla mig i den och i alla intervjuer. Jag måste vara på vägen och nytt. Så det ska jag försöka göra. Avslutningsvis, har du helt släppt några liksom samvetsbetänkligheter kring att ta över den här, de här figurerna och den här världen, så att säga? Ja, men jag tycker det är djupt sorgligt med Eva Gard. Jag tycker det är djupt sorgligt med den här arvstvisten. Men vad jag vet idag med absolut säkerhet att det var bra för Stieg Larssons författarskap. För nu är det en ny generation som läser hans böcker. Det vet vi av statistik. Det kommer komma dokumentärfilmer om hans liv, hans livsgärning upp, och hans karaktärer blir mer ikoniska. Så för honom, postumt, så är det här för stärkt hans författarskap ytterligare. Mm. Bra, David. Ja, tack för stycket. Det är också trevligt att du har köpt en fin klocka. Ja. Jag är då glad för det. Intervju nummer 201 gick också bra. Det var nöje. Men det där syftningsfelet på sidan 18. Ja, jag visste att du skulle hitta någonting.